framför er. Och det kommer bli hur bra som helst. Glöm nu inte att vinka till kamerorna. Se nu till att vinka riktigt ordentligt när ni kommer in. Kom ihåg, det är jag som ska se er. Och ni kommer att få riktigt tjusiga priser om ni låter detta hända. Så det är bara att le och smila ordentligt. Vi ses igen om en stund, eller hur? Det är målet. Ha det så bra tills dess.